Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Pokémon Heart Gold. I förra avsnittet så tog vi oss igenom Mount Moon för att komma hit till Cerulean City. Yeah! Woo! Och i dagens avsnitt så ska vi köra en 2 timmars special. Bara för att jag känner för det helt enkelt. Jajamän! Så låt oss kolla in vårt asmäktiga lag här. Woo! Så vi har Lapras aka Aqua på nivå 53. Håller i föremålet Never Melt Ice. Har attackerna Surf, Thunderbolt, Ice Beam, Waterfall. Vi har Alakazam aka Ansem med föremålet Metronome. Med Psychic, Shadow Ball, Psybeam, Recover. Vi har Typhlosion aka Axel på nivå 53. Flamethrower, Focus Blast, Blast Burn och Strength, håller i Charcoal. Vi har Ho-Oh, aka Ventus på nivå 53, håller i Amulet Coin. Har attackerna Thunderbolt, Fly, Earthquake, Sacred Fire. Vi har Leaf Bracer på nivå 54 med föremålet Miracle Seed. Och det är en Jump Bluff, wow! Med attackerna Giga Drain, Headbutt, U-Turn, Bounce. Vi har Tyranitar, aka Terra, nivå 57, håller i föremålet Black Glasses, har Stone Edge, Earthquake, Crunch, Thrash. Så i dagens avsnitt ska vi göra grejer. Vi har en 2 timmars special så vi borde ju hinna med någonting. Och det första vi ska göra är att hämta Misty så vi faktiskt kan möta henne. Whoop, whoop, swag. Så, vart vi ska gå är norrut. Ah, gamla goda Nugget Bridge här på Route 24. Jajamän. Ah, de dejtar, woo. I alla fall. Ah. Ja, man får lite minnen så här när man går här liksom. Man kommer liksom ihåg tiden då man spelar Red, Blue, Yellow. Och liksom på Nugget Bridge då så fick man en nugget och man besegrar alla tränare. Ah, så fick man ju också frågan, vill du joina Team Rocket? Alla ville svara ja, men det gick inte. Så. Ja, det var tider det. Jajamän. Det som är positivt med att vi lever i en modernare tid, det är att Pokémon-spelen bara blir bättre och bättre. Härligt talat. Alltså, enligt mig blir de det. Finns andra med andra åsikter, men enligt mig så blir de bättre och bättre faktiskt. Nåväl. Så. Det var länge sedan. Jag spelar in ett avsnitt av Pokémon Heart Gold. Många avsnitt jag har laddat upp senaste tiden har varit förinspelade. Jag vet inte ens när jag spelade in sist, men det var jävligt länge sedan. Och det är så skönt att äntligen spela in igen. Jag har suttit och redigerat och laddat upp och allt sånt och tänkt, wow, jag längtar till den dagen då jag kan spela in igen. För att jag tycker det är roligt, jag tänkt. Jag är ingen mästare på det, men jag tycker fan det är kul ändå. Grumble kan ju ha typ Bite eller Crunch eller vad som helst. Plus att han har Intimidate, så en Special Attacker vore att rekommendera. Som tur är har vi en Special Attacker här som kan ta vilken smäll från Grumble som helst. Yes, perfekt. Och jag tänker inte riskera att missa med Focus Blast, glöm det. Jag vet inte om en Flamethrower kommer döda, men nja, jag vägrar missa Focus Blast, för jag minns ju hur det var med Karens Umbreon. Missade den hela jävla tiden på grund av att den använde Double Team och så vidare. Ja, det var en plågsam strid det där. Liksom. Usch. Hatar när motståndaren använde typ Double Team eller något sånt. Det är sjukt irriterat. Nej, men som sagt, det har gått så lång tid och så mycket har hänt och så vidare sen jag spelade in senaste gången. Just liksom, jag kan inte tänka på något konkret som har hänt, men vad fasen. Mycket har det hänt då. Amen. Så vad spelar ni nu för tiden? Alltså, ja, själv köter jag ju Heart Gold som ni kan se. Och det är väl ungefär det enda jag spelar just nu för tillfället. Men väldigt, väldigt snart så ska jag ju
spelar Super Mario Maker och jag ser fram emot det så mycket. För liksom, låt oss erkänna att ända sedan första gången man spelar ett Super Mario-spel har man önskat att wow, jag önskar att jag kunde bygga egna banor. Och visst, det har funnits program där man har kunnat göra det till en viss del. Men de har inte varit sådär jättelysande direkt. Så det ska bli så skönt att Nintendo äntligen officiellt släpper ett spel där man kan göra egna banor. För låt oss inse att varje Mario-fans våta dröm är att göra ett egna Mario-banor liksom. Åh, det här är nog det spelet vi har längtat efter så länge. Och ett sånt spel som vi inte visste att vi ville ha, men som vi får ändå. Ja. Nej, men det ska bli jävligt roligt faktiskt. Typ. Och jag älskar att de har... att de inte bara tänkt innanför boxen, utan verkligen har flyttat sig flera mil ifrån boxen ungefär. Liksom, det är inte bara det att man kan bygga egna Mario-banor och köra väldigt vanilj sådär. Utan snacka om att de har öst på choklad på det här spelet, alltså för att... Det är inte bara det att man kan bygga egna banor, utan man kan göra så sjukt många olika grejer. Vad som helst kan skjutas ur en bullet bill blaster och liksom man kan lägga vad som helst i en item box och så vidare. Ja, det är härligt. Det är jättehärligt. Så nej, Super Mario Maker är något jag ser fram emot väldigt mycket. Jag har till och med förhandsbokat det och så vidare. Släpps ju 11 september, så det är inte så jättelång tid kvar faktiskt. Ah, frågan är om man kommer sitta och nörda sönder det. Jag tror nästan det. Och vem vet, nu när jag har min Elgato så kanske jag till och med kan göra några avsnitt sådär med det. Wow, två Firetypes var ju helt jävla perfekt här. Det är gött. Flamethrower Paras... Sacred Fire Gloom, varför inte? Nej, jag tror seriöst att jag kan inte göra så mycket, men jag tror nog jag kommer göra kanske någon video med Super Mario Maker. Lätt alltså. När jag låst upp alla verktyg och sånt, det vill säga. För det fick vi ju lära oss för inte så länge sedan att det måste man göra. Man måste spelade och göra några vaniljbanor, som jag gillar att kalla dem, innan man låser upp alla verktyg och sånt. Något annat som ska bli skitsköj med Super Mario Maker, det är att man kan till och med lägga till olika ljudeffekter på olika ställen. Och det kommer bli, som någon annan sa, det kommer bli bannat från online så fort. På grund av att folk kommer lägga in svordomar och lite andra ljud. Men det kommer ändå bli skitskoj. Nej, och liksom... Jag tror att... hela YouTube kommer liksom bli översvämmat med Super Mario Maker precis när det har släppts. Totalt översvämmat kommer det bli. Det är redan översvämmat, egentligen. Så nej, det kommer bli en stor grej. En väldigt stor community kommer förmodligen bildas också, så det är ju kul. Det enda som jag tycker är lite segt egentligen, det är att det kommer ju förmodligen då att bildas en massa banor som är typ omöjliga. Alltså visst, de har ju sagt att det måste finnas en flaggstång, man måste kunna klara banan. Alltså det ska vara fysiskt möjligt att klara banan. Men grejen är att folk kommer göra vissa banor som är så jävla svåra och omöjliga. Det är det enda jag tycker är lite tråkigt. Och liksom, jag är inte den typen av person som letar efter en utmaning i spel. Långt ifrån. Jag spelar spelen för att de är roliga, helt enkelt. Det är kanske därför jag dras till Mario och Pokémon så mycket, för att jag vet att jag kan klara det utan att ragequitta. Som sagt, allt jag letar efter i mina spel, det är... Oj, så. Förlåt. Bra... musik och de ska vara roliga att spela, färgglada och så vidare. Det måste inte vara det, men det är den typen av spel jag tycker är roligast faktiskt. Så. Därför känner jag att jag kommer göra banor som är liksom rätt så simpla egentligen. Rätt enkla faktiskt.
För jag känner det att göra omöjliga banor, alltså det finns ingen mening med det egentligen. Och jag bara vet att om jag ska testa banor så kommer det finnas någon såklart som är fullständigt åt helvete. Plus att jag är inte den bästa gamer någonsin om man säger så heller. Så det är nog därför egentligen. Men. Det ska nog bli bra. Jag hatar när jag råkar göra det där. Så 54, 54, 54, 54, 57, okej. Ventus, och så sätter vi Anthem. Nej, Aqua faktiskt. Så. Don't mind me. Jag har bara en stor jävla ho-ho bakom mig. Och hej, en nugget. Nice. Den kan man sälja och sen köpa lite fler healing items. Och healing items är väldigt bra att ha. Särskilt i en strid som kommer lite senare, för den är ju så jävla svår. Like an earthquake, like an earthquake, booty pop. Jag har inte alls lyssnat på Kesha, jag vet inte vad ni pratar om. Nej, men jag gillar Kesha, alltså... jag vet inte. Jo. Jag är en man på 21 år, men jag är fan inte rädd för att erkänna att Kesha är awesome. Men jag vet inte, jag gillar hennes låtar, visst. De är ju väldigt så här ny musik som spelas sönder på radionaktigt, men ändå, jag gillar det. Tycker det är sketa ska jag lyssna på. Och dansa till såklart också, särskilt när man festar. Det är jätteroligt. Charmeleon. Så, jag lyssnar på Kesha, hon är bra. apropå Kesha. Jag minns när jag spelade Pokémon Emerald som det var igår. Nej, jag tyckte om den Let's Playen, faktiskt. Det kan inte bli sådär kanske jättebra och så, men jag gillade att göra den i alla fall. Jag tyckte om att spela igenom Pokémon Emerald. Jag tycker om att spela in det här också, men ändå. Jag tror inte jag har den Pokémon han letar efter. Jag vet inte ens vilken Pokémon han letar efter, för jag läste inte så noga. Här är Misty i alla fall. Och Pågen springer iväg, av någon dum anledning. Alltså liksom, jag fattar inte det här. Liksom, om man är på en dejt med en tjej och det kommer en annan kille, ska man då som kille springa iväg? Jag förstår verkligen inte alls det där. Nåväl. Då är vi färdiga här. Och det vi ska göra nu är att möta Misty. Yes. Så. Hon använder water types. Men förvänta dig inte att bara för att du har en electric type så kommer du vinna. Det jag rekommenderar mot Misty är verkligen en grass type. Eller ja, det jag rekommenderar är att ha en electric type och en grass type. Annars kan hon bli lite jobbig. Åh. Särskilt i rematchen. Ja. Rematchen kommer vi komma till senare. Misty. Vad har du att erbjuda? Och nu kanske jag ska ha rätt Pockly Pokémon först också. Sådär. Ja, just det, gymtränare. De glömde jag. Låt mig bara se. 3654. 7000, då kan vi ju lika gärna ha Leaf Bracer först. Och sen Aqua. Och om det mesta går åt helvete så har jag ju Ho-Oh med Thunderbolt också. Så det är ju inte hela världen. What should we do with the drunken sailor? What should we do with the drunken sailor? What should we do with the drunken sailor? Early in the morning. Jag vet att många fick den låten ifrån Assassin's Creed 4 Black Flag, men
Den är lite småmysig på något sätt, visst lite repetitiv men ändå småmysig. Att lyssna på irländska låtar, det är något särskilt med det. Jag tror att det är deras dialekt som gör det. Det är liksom motsvarigheten till att lyssna på skånska sång. Typ, det är dialekten som gör det liksom. Ja, det är det. Nej, det var helt fel. Ja, ja. Det är ju så. Okej. Another drunken sailor, ja. Sailor Eddie. Du ska jag tvunget ha en Azumarill också. Nåväl. Alltså, problemet med sprites det är att vissa attacker ser för jävla roliga ut. För att ibland när man använder Gigatrain så ser det ut som att man suger ut deras hälsa från ett väldigt särskilt ställe. Jag tror inte att jag vill ha min hälsa utsugen ifrån det stället för att, ja, det känns så där faktiskt. Nåväl. Jesus Leaf Bracer. Du får ju typ ingen experience härifrån. Det är inte ofta man kan surfa inne i ett gym. Men här kan man det. Ja, man kanske är lite avundsjuk på Gold just nu som får vara i det där gymmet. Om ni vet vad jag menar. Golduck. Alltså, jag tycker fortfarande det är för jävla synd att Golduck bara är en Water-type. Han borde verkligen ha varit en Water- och Psychic-type. Seriöst. Han lär sig liksom Psychic-type-attacks och så vidare. Se, han använder den just nu. Så, det hade passat bättre på något vis. Men, man kan inte alltid få det man vill. Till exempel Gyarados blir en Water och Flying istället för en Water och Dragon. Charizard blir en Dragon och Fly... Vad säger jag? En Fire och Flying istället för en Dragon... Fire. Nej då, jag tappar inte alls bort mig där. Inte överhuvudtaget. Nåväl, så blir det när man måste koncentrera sig på många saker samtidigt. Så, okej. Bra, bra, bra. Cloyster som kan ha Ice-type attacks, men vem bryr sig för den special defense är så jävla pissdålig ändå så. En Gigadrain borde döda den. Bra, bra, bra. Ah, Cloyster, du ser ut som en vagina. Japp, jag sa det. Jag sa det rakt ut, men... jag vet inte. Om du är under 15 år, titta inte på mina videor då. 13 till dem. Mina... vad heter det? Mina videor är ju inte direkt PG-13, om man säger så. Eller ja, halvt, men inte helt. Oh my god, hur svårt ska det vara? Precis som alla andra tjejer i verkliga livet så flydde hon ifrån mig. Fuck yeah, Seeking! Vänta, har Seeking? Jag tror inte det. Jag minns inte, jag blir alltid så jävla förvirrad. För jag kommer aldrig ihåg om Seeking kan ha Lightning Rod eller inte. Jag kommer aldrig ihåg. Den överlevde med en HP. Okej. Hopp. Det var ju jättetrevligt. Aqua, hur svag är du egentligen? Åh, Seeking, jag vill använda dig, men du är inte tillräckligt bra för att bli använd. Åtminstone inte in-game. Hon hade alltså två Seeking.
jag läste jättefel. Jag trodde de skulle skicka ut en Seedra, men nej, det var en Seeking. Så går det när man har bråttom att läsa. Inte första gången det händer heller. Jag vet inte hur många gånger det har stått Seeking eller Seedra och jag har trott att det var den andra. Det har hänt så många gånger. Båda börjar ju på C, så det är ju förståeligt. Om man har bråttom att läsa så blir det ju så. Misty, dags att möta dig. Och vi är redo. Hon kallar mig pest. Alltså, what? Misty. Nåväl, musiken är bra i alla fall. Leader Misty. Goldark. Som börjar med en Goldark på nivå 49. Har förmågan Damp, så du kan inte använda Self-Destruct eller Explosion. Har inget föremål, det är en Water-type. Har attackerna Water Pulse, Disable, Psychic och Psych Up. Jajamän. Så använd inte något i stil med Calm Mind, Nasty Plot eller Sword Stance mot den. För den har ju Psych Up, så den kan kopiera de ökningarna. Aj. Rappapam. Rappapam. Okej, så nu är Aqua typ helt värdelös. Yes. Vi ska nog kunna lösa det här ändå. Jag tror att den kommer använda Psychic igen. Därför är jag lite risky och gör så här. Plus att det är ingen fara om den träffar mig med Water Pulse, för att i sanden ökar min Special Defense med 50%. Så jag är inte så särskilt orolig. Hon kanske kommer använda Full Restore eller något sånt nu. Eller inte. Okej, där var Goldarken besegrad. Jäkla Disable. Ja, den attacken kan vara sjukt jobbig ibland. Quagsire. Yes, det var därför jag här. Det är just av den här anledningen till att jag rekommenderar att ni har en Grass-type. Just den här anledningen. Jag hatar att möta Quagsire så mycket. Quagsire, nivå 49, Water och Ground-type. Har förmågan Water Absorb, så ni kan inte träffa den med en Water-type attack. Har inget föremål. Har attackerna Water Pulse, Amnesia, Rain Dance och Earthquake. Så problemet är att den kan öka sin Special Defense med 2 steg. Plus att man kan inte träffa den med Water-type attacks. Vilket gör den sjukt jävla jobbig. Och så det jag helt enkelt menar är att har ni ingen Grass-type, då kommer den här striden dröja 100 år. Men har ni en Grass-type så går det jättebra. I och med att den är 4 gånger svag mot Grass-type attacks. Så ja. Lapras. Jag vet inte riktigt vad jag ska använda mot Laprasen faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Vet ni? Jag tror att jag ska... YOLO. Plus att jag tror inte den här Laprasen kan göra sådär jättemycket mot en Tyranitar i alla fall. Inte när sandstormen är uppe i alla fall. Lapras nivå 52. Water och Ice-type. Förmåga Shell Armor, så du kan inte få critical hits på den. Den har inget föremål. Har attackerna Ice Beam, Sing, Water Pulse, Body Slam. Stone Age. Fuck. Of course. Så... Det där kunde man ju nästan förutspått. Men... Tur att jag har en massa healing items. Awakening. Det är en väldig tur att jag är förberedd för en gångs skull. Jag hatar Sing så mycket. Kunde du inte haft Parish Song istället? För då hade du kunnat döda dig själv. Tänkte väl. Det där gjorde alldeles för mycket skada. Så ja, det var ju en critical hit. För annars hade det inte gjort så mycket. Lapras special attack kanske inte är den bästa, plus att Tyranitars special defense är väldigt bra om den är i sandstormen, så
Man kunde ju ana att det där var en critical hit. Yes. Tyvärr kan inte jag få en critical hit på den i och med att den har shell armor. Men ja, ja. Dö! Yes. Fantastiskt. Tyranids har väldigt bra. Finns en anledning till att jag älskar Tyranids. Starmie. Jag är förvirrad, jag vill verkligen inte stanna inne. Ansem kan faktiskt ta hand om den för att Ansem hade Shadow Ball, va? Yes, bra. Och jag vet faktiskt inte om Alakazam är snabbare än Starmie. Jag vet faktiskt inte. You're pretty good. Tack så mycket. She wants the D och så vidare. Starmie, nivå 54. Water och Psychic type, förmågan Natural Cure. Har ett föremål som heter Citrus Berry. Har attackerna Water Pulse, Confuse Ray, Ice Beam, Recover. Den har Recover. För helvete. Jag hatar när motståndaren har Recover. Det är så sjukt irriterande. Man blir less på det direkt ungefär. Och där kom Citrus Berry in, men det är bara bra för då använder hon ingen Full Restore i alla fall. Och Alakazam var tydligen snabbare än en Starmie. Du skämtar? Nåväl. Finns inte så mycket annat att göra än att använda en Full Restore helt enkelt. Jag hade hoppats på att jag skulle slippa det här, men det gör jag ju inte nu. För att självklart skulle hon häxa mig. Naja. Nåväl, jag får lyssna på bra musik medan jag blir häxad i alla fall. Det är ju positivt. Recover, för helvete. Och just det, den här sandstormen kommer vara för evigt, för det här är fjärde generationen och inte sjätte generationen. Yippee! Åh, hur gedar mig. Critical hit. Ingen critical hit, men jag fick väl max damage. Och jag måste ha fått min damage förra gången. Nåväl. Och det är väldigt synd att sandstormen inte kommer döda den. Hon kommer använda en full restore. Jo. Den här striden blev mycket segare än vad jag trodde att den skulle bli. Det här borde typ vara en av de enklaste striderna, men nej, tydligen inte. På grund av lite hacks och så vidare. Nej. Hon kommer säkert använda en full restore till. Skulle inte förvåna mig. Japp. Det var ju väldigt lätt att gissa att hon skulle göra det där. Ansem is confused. It hurt itself in confusion. Just det. Det var inget, jag bara tvungen att tänka lite. Ansem is confused. It hurt itself in its confusion. Ice beam. Jag svär, om du fryser mig igen så blir jag galen. Eller så kan den bara få en critical hit. Gött. På grund av hacks så förlorade jag min Alakazam mot en Starmie. Vilket är något som inte borde hända alls. Det är mitt bästa alternativ. Den har Ice Beam. Nej, nu jävlar jag trött på det. It's crunching time. Så om jag inte blir häxad nu och blir förvirrad så har vi vunnit. Yes, tack. Bra. Dö. Dö, ditt jävla as. Jag hatar confusion. Jag hatar det så mycket. Det är... Oh. Men vi vann. Vilken jävla tur. Yes. Cascade badge. Noise. Andra gymnålen ifrån Kanto-regionen. Woo! TM03, är det Water Pulse kanske? Ja, det var det. Vilket jag aldrig kommer använda.
Varför använder waterpools när jag har surf liksom? Det är ju helt jävla onödigt. Ja, ja. Och det vi ska göra nu, det är att ta oss till, vad heter den staden nu igen? Satan. Vermilion City heter den. Och möta Lieutenant Surge. Tror jag. Jo, för vi har redan gått det hållet. Och vi har gjort det där och det där och det där. Så det borde bli Lieutenant Surge vi ska möta härnäst. Om jag kan hitta mitt trainer card, det vill säga. Japp. Nästa man på tur, eller nästa man till rakning, det är Lieutenant Surge. Och det är lite extra roligt i och med att han är militär. Nåväl. Det som är gött är att vi redan har mött tränarna som är på vägen dit. Så vi behöver inte bry oss om dem i alla fall. Och plus att jag har ju varit där, så jag kan bara flyga dit liksom. Så låt oss göra det real quick. Ventus, fly och så vidare. Får se, vi har varit Palatown, Viridian City, Pewter City, Cerulean City, Lavender Town, Saffron City, Vermilion City. Okej, nu vet jag var vi har varit och var vi inte har varit. Som sagt, förlåt, det har varit länge sedan jag spelat in, så jag har liksom lite halvt tappat vad vi har gjort och vad vi inte har gjort. Jag helade, va? Ja, det gjorde jag definitivt bra. Det är lite segt att jag kommer behöva använda Tyranitar nu. Eller nej, det behöver jag faktiskt inte. För trots att Lieutenant Surge har Electric Types så funkar Ventus väldigt bra på grund av sin kraftfulla Earthquake. Plus att den Special Defense är så pass bra så den kan ta Electric Type Attacks väldigt bra faktiskt ändå. Wow. Imponerande. Tentacool på nivå 35. Inte värt det. Och se. Just det, vi behöver göra gympusslet. Yippie. Vad kul. Nåväl. Till slut kommer det ju funka. Det är bara det att det kommer dröja lite tid. Och jag insåg precis att det här kommer bli en dubbelstrid. Vilket är ganska dumt, för då kan jag inte använda Earthquake. Ja, jag kan ju det om det är Yampluff jag har som andra Pokémon. Annars blir det lite svårt. Yes. Bra, vilken tur jag har. Earthquake. Giga Drain kanske, jag vet inte. Helping Hand. Du skojar. Jag är rätt imponerad över att min Jampla faktiskt var snabbare än den där Electroden. Ah, Helping Hand och Swift, vilken jättebra kombination. Jippie. Sådär, nu kommer de, tror du. Vad bra. Okej, skulle bara kolla en grej. Ursäkta för tystnaden. Jag var bara tvungen att slänga ett getöga, som man brukar säga, på en viss grej. Yes. Den här striden kommer dröja all evighet. Nåväl, vissa strider gör ju det. Så det är bara att köta. Voltorb och Electrode, hela familjen samlar.
Alltså den dagen de visar upp Mega Electrode. Alltså, jag undrar hur dum Mega Electrode kommer att se ut egentligen. Jag menar, Voltorb är en pokéboll med ögon och Electrode är en upp och nervänd pokéboll med ögon och mun. Så frågan är vad fasen Mega-utvecklingen kommer vara då. Skulle inte förvåna mig om det är en mästerboll med ögon och mun eller något sånt. Det hade varit så dumt. Jag var 54. Men. Inte lika dumt som när jag såg en kommentar som sa att Slowbro utvecklas till Slowking. Då flabbade jag igen mig och tänkte wow, ingen koll alls tänkte jag. Nej, Slowbro utvecklas inte till Slowking, utan det är så att Slowpoke kan utvecklas till antingen Slowbro eller Slowking. Jag hoppas jag sa det där rätt, för det var mycket slow, så ja, jag hade lite svårt att hänga med själv. Slowpoke kan utvecklas till antingen Slowbro eller Slowking. Så ja, nu är jag helt säker på att jag sa det rätt. Vilket är nice. Det ska bli spännande att se hur många gymstrider vi hinner med idag. Vi kanske, i och med att det är 2 timmar special, så kanske vi hinner med ganska mycket idag faktiskt. Nåväl. Men det jag hoppas på att det är att datorn inte kraschar. Det är det jag hoppas på. Men skulle det hända så kommer jag helt tappa lusten att spela in under en väldigt lång period. Här. Nope. God damn it. Jag hatar det här gympusslet. Det är faktiskt det värsta gympusslet som finns. Det är inte ens ett pussel, utan det är bara, jag vet inte ens vad man ska kalla det för. Det är ju liksom, ja, det är dumt helt enkelt. Ja. Det liksom går ut på att man ska gissa sig fram helt enkelt. Ja. Nej, jag har tillräckligt många earthquakes ändå, så det spelar inte så stor roll. Det är rätt så roligt att jag går igenom det här gymmet med en flying type och vinner ändå. Ja, det är sånt som händer ibland. Fluffy. Grej. Jag var tvungen att sträcka ut mina leder lite, för att stolen jag sitter på är inte den bästa. Så ja. Ursäkta för det där, om ni hörde det där. Jag har ingen aning om vem det är. Inte Pokémon ändå, utan personen som försöker ringa mig. Det är säkert en försäljare. Som vanligt, för vem annars skulle ringa till mig? Antingen en försäljare eller någon som söker min syster. Det är alltid något av det. Nej, den enda som ringer till mig är i princip min pappa. Det är liksom så. Därför att alla vi andra pratar via typ Facebook eller SMS. Så ja, det är därför det har blivit så. Snälla säg att den andra är här då. God damn it. Så här är det, om vi säger att jag hittar nyckeln i den här då, så är nyckeln, den andra nyckeln, antingen i den, den eller den. Så ja. Jag vet inte, jag tror min analoga spak på den här kontrollen börjar bli lite halvtaskig. Snälla var här. Goddammit. Jag hatar det här gympusslet. Och som sagt, jag skulle inte ens kalla det här för ett pussel. Seriöst. I ett pussel måste man tänka, men här? Nej. Här hjälper det inte att tänka. Utan det är bara random chance helt enkelt. Det är allt det.
vilket gör det skitirriterande. Så ja. Äntligen. Så ska vi köra lite healing action med en super potion som jag vet att jag har någonstans. Där. Så ja, det duger. Så. Låt oss möta lieutenant Search helt enkelt. Yes. Han har varit med. Alltså, det är rätt sjukt att tänka att tekniskt sett är det här. Många säger ju så. Pokémon är ett spel för barn. Glöm det. Den här snubben har varit med i ett krig och dödat människor genom att låta hans Pokémon attackera människorna med elektricitet. Nåväl, Raichu på nivå 51, Electric Type, förmåga Static, har inget föremål, har attackerna Thunder Wave, Shockwave, Quick Attack, Double Team. Om du använder Double Team så svär Overwatch är snabbare än den, tack och lov. Jag bara vet att den hade använt Double Team annars, och då hade det varit kört. För att om en motståndare använder Double Team så har jag alltid extrem otur. Och missar. Alltid. Electrode. Ja. Electrode. Vi stannar in och ser hur det går helt enkelt. Den är förmodligen väldigt mycket snabbare än mig. Problemet nu är att han har två Electrode som båda är på nivå 47, båda Electric Types, båda har förmåga Static och båda håller inget föremål. Men deras attacker är lite annorlunda. Den ena har Thunder Wave, Double Team, Shockwave, Light Screen. Den andra har Screech, Double Team, Self Destruct och Charge Beam. Så jag har ingen aning om. Okej, båda har Double Team, så jag har fortfarande ingen aning om vilken av dem det är. Åh, vilken tur att jag träffar min Earthquake. Jag är så lycklig. Jag är jättelycklig över att jag träffade den Earthquaken, för annars hade det varit kört. Annars hade han fortsatt att använda Double Team alltid. Och då hade jag missat allting till slut. Och där är den andra elektroden. Så jag har fortfarande ingen aning om vilken som rör vilken. Okej, det är den här med Charge Beam, så denna har Screech, Double Team, Self Destruct och Charge Beam. Se upp för Self Destruct, för det kan göra mycket skada. Och då hade alltså den andra elektroden hade Thunder Wave, Double Team, Shockwave och Light Screen. Varför är det så svårt att säga Screen? Alltså, jag skojar inte, det är helt omöjligt att säga Screen. Jag vet inte varför. Jag kan inte. Jag kan liksom inte säga light screen. Screen. Jag hade först tänkt att byta ut Ho-Oh mot Tyranitar. Men sen insåg jag att det hade varit en jättedålig idé. Electabuzz på nivå 53. Electric type, förmåga Static. Håller i ett Citrus Berry. Har attackerna Quick Attack, Shockwave, Light Screen och Low Kick. Och anledningen till att jag inte bytte till min Tyranitar är just på grund av Low Kick. För det hade i princip dödat Tyranitar i ett slag. För att om jag minns rätt så är Low Kick den där attacken som gör mer skada desto tyngre motståndaren är. Och Tyranitar är jävligt tung, plus att han är 4 gånger svag mot Fighting Type Attacks. Så ja, han hade typ dött i ett slag ungefär. Kan inte riktigt, men nästan i alla fall. Som sagt, älskar att jag besegrar någon som använder Electric Types med en Flying Type. Det är så bizarrt så det inte är sant. Magneton på nivå 47. Electric och Steel Type, förmåga Sturdy, har inget föremål. Har attackerna Supersonic, Double Team, Shockwave och Mirror Shot. Jajamän.
Så alltså 1, 2, 3, 4 av hans Pokémon har double team. Ah, vilken jävla tur att de inte fick chansen att använda det så mycket i alla fall. Det är bara hans Electabuzz som inte har det. De andra har det. Fan vad störigt. Men nu har vi vunnit. Ni var 55, gud. Och vi fick en jävla massa pengar på grund av att Ho-Oh håller i Amulet coinen. Vilket är nice. Just det, jag har nugget, det måste ställa jag också. Vad får vi? TM34, Thunderbolt, yay! Nej, det var Shockwave, vänta. Vad var Thunderbolt nu igen? Wait, vad var Thunderbolt? Ah, just det, Thunderbolt är TM24 och inte 34. Thunderbolt är 24 och Thunder är 25, nu minns jag. Okej, okay. Och jag som tänkte fel. Goddammit, Tentacool. Hur visste jag att det var en Tentacool? Inte värt det, han är bara på nivå 30 ändå så. Så vart ska vi härnäst? Vi ska till Celadon City och besegra en viss Erica som använder Grass-types. Och mitt team är ungefär det perfekta teamet att ta hand om Grass-types med. Så det är helt... aj som fan. Det är jättebra. Helt okej. Duppidupidu. Ska vi se... så. Och nu börjar gymledarna komma ikapp oss när det gäller nivåer, har jag märkt. För att Ericas starkaste Pokémon är på nivå 56. Och min starkaste Pokémon är på nivå 57, så de börjar ju komma ikapp oss lite nu. Har ju besökt Celadon? Nej, så mot Saffron först då. Först och främst. Den här musiken är rätt groovy ändå. Nåväl. Tur att vakten inte är törstig i det här spelet. Woohoo! Oj, samma. Hoppsen, hejsen, ho. Just det, jag behöver katt. Kung Fu Catman! Ah. Så. Okej, cut. Och det har jag på min Farfetched. Farfetched. Där är du. Vem behöver jag inte i den här striden? Jag tror faktiskt att Tyranitar är den minst användbara i den här striden. Så ja. Plus att han är på högst nivå ändå, så det spelar inte så stor roll. Så låt mig se... Axel. Ah. Aj, aj. Oh. Ohoho! Ohohoho, min mage! Åh, vad hände? Ah! Jag vet inte, det är sved till eller något. Ah, skitsam. Hoho, this gym is great, it's full of strong trainers. Ah, nej. Det är meningen att du ska säga, haha, this gym is great, it's full of women. Det är det du ska säga. Men tyvärr inte. Tyvärr så ändrar de det. Och just det, man behöver cut in i gymmet här också, kommer jag ihåg nu. Jag är så van vid hur det ser ut i Leaf Green, så jag hade helt glömt på det. Jag hatar det här gympusslet också, för att man ser inte vart man ska gå. Det finns säkert något vis att se det på, men det är jävligt svårt.
Wait. Ah, så. Okej, vem har jag som andra Pokémon? Jag glömde nämligen bort att dubbelstrider existerade. Hur man nu kan göra det. Victreebel och Vileplume. Okej. Vem är det största hotet här? Det känns som att båda är ett lika stort hot, så det är svårt att veta. Döda Victreebellen bara. Nej, förresten, vi gör tvärtom. Flamethrower, Vileplume. Bounce, Victreebell. Så. Och förhoppningsvis så kommer den här flamethrowern att fixa biffen, så att den blir väl grillad. Förlåt, det där var jättedåligt. Det där var jättedåligt och jag borde skämmas. Men det gör jag inte ändå. Så. Sludge Bomb. Jag kommer bli förgiftad på grund av min otur. Wow, jag är väldigt förvånad över att jag inte blev det, för jag brukar bli det. Jag undrar om den här bouncen ens kommer döda. Ja då. Det var inga problem. Vad bra. Jo and so. Kreativt. Nu ska vi se. Så hit. Runt. Man tycker att jag borde komma ihåg det här vid det här laget. Och då var nog inte ett hit jag skulle. Alltså jag vet inte varför, men det här gympusslet förvirrar mina ögon så sjukt mycket. Sen hjälper det ju inte att jag inte har mina glasögon på mig heller. Alltså jag ser ju fortfarande ganska bra, men jag hade nog sett bättre med dem på. Tänk när vi hade en skipbloom. Det var länge sedan det. Och jävla tur är det. Nåväl. Hoppip. Hade jag varit henne så hade jag skickat ut hoppipen först, sen skipbloomen. Och inte tvärtom. Nåväl, nu är jag ju ingen tränare, men ändå. Och apropå att vara en tränare så har jag tänkt på det att liksom, det är ju många som har ställt frågan: borde Pokémon finnas på riktigt eller inte? Och jag känner att jag svarar likadant som jag svarar på frågan: borde dinosaurier fortfarande finnas eller inte? Jag svarar exakt samma sak. Både ja och nej. Ja, för att det vore jättekult. Och nej, för att man hade blivit dödad direkt ungefär. Om man liksom tänker själva. Om man möter en Typhlosion liksom, och den använder flamethrower på en, då är man ju relativt körd. Så ja. Både ja och nej. Som sagt. Executor, Oddish, Executor, Oddish. Executor, du är som du är. Nej, jag borde verkligen djup. Executor är så vacker, men på insidan. På utsidan är han en ful jävel. Han är ett palmträ med typ ägg. Jag vet inte ens. Nåväl. Och liksom en sak jag verkligen inte fattar är: hur kan ett par, en hög med ägg, utvecklas till ett palmträd? Jag kommer aldrig förstå. Jag kommer aldrig fatta det någonsin. Aldrig. Nåväl. Pokémon, alltså i Pokémonens värld, där hör inte logik hemma. Nej. Inte överhuvudtaget. Och anledningen, eller sättet man vet att logik inte hör hemma i Pokémon-världen, det är att konstatera att en 10-åring bekämpar brottsliga syndikat. Nåväl.
Det borde liksom vara polisens jobb. Skicka in SWAT liksom. Men nej då, en 10-åring ska fixa det. Carnivine. Yes. Jag vet inte. Carnivine är både cool och inte på samma gång. Det jag tycker är coolt med Carnivine är att han bara är grass type och inget annat. Det är rätt skönt. För det finns alldeles för många grass och poison types. Alldeles för många. Nåväl. Så se. Heat. Send. Ah, in heat. Jag tror jag börjar hitta min väg genom det här stället. Det går mycket bättre den här gången än vad det har gjort de andra gångerna. Men jag förstår verkligen inte meningen med att behöva använda kart här inne. Har aldrig förstått det, kommer aldrig förstå det. Och vi är framme. Nice. Jag tror jag ska använda en super potion ifall ifall. Sådär. Hur ser det ut med PP? Hehe, PP. Nåväl. 16 av 24, ja, men det är lugnt. Det blåser ut. Nåväl. Det var oviktig info, nu till den viktiga infon. Att vi möter den fjärde gymledaren i Kantoregionen redan. Det är helt underbart. Fantastico. Erika. Det som är roligt är att jag hade en klasskompis som heter Erika, så ja. Och så är det med det, i alla fall. Jamplaff, nivå 51, Grass of Flying Type, förmåga Chlorophyll, så den speed ökar i solsken helt enkelt. Har attackerna Leech Seed, U-Turn, Giga Drain, Sunny Day. Och den har inget föremål. Så ja. Om ni lyckas träffa den här jamplaffen med en Ice-type-attack, då är den död direkt, utan tvekan. Eller ja, träffar den med vad som helst, egentligen så är den död. Särskilt om det är en special-attack. Tangela, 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 Tangela. Så grejen med Tangela är att dens physical defense är faktiskt väldigt bra, så. Men dens special defense suger. Så jag rekommenderar att använda en special attacker mot den. I alla fall, Tangela på nivå 52. Grass type, förmåga, chlorophyll. Har attackerna Ancient Power, Ring Out, Giga Drain, Sleep Powder. Jojomän. Så jag menar, jag förstår verkligen inte varför den här Tanglan inte är en Tangrowth. Den har ju lärt sig Ancient Power, så. För sättet man utvecklar Tangela till Tangrowth, det är att lära den Ancient Power, sen får den att gå upp en nivå. Så ja. Victreebel. Haha, den här Victreebellen kan inte göra ett skit mot en Fire-type. Den kan hjälpa en Fire-type, men den kan inte göra ett skit emot den. Victreebel på nivå 56. Grass och Poison-type. Förmåga Chlorophyll. Har inget föremål. Har attackerna Sunny Day, Grass Knot, Leaf Storm, Razor Leaf. Så den har bara Grass-type-attacks av någon jävla anledning. Fattar inte varför den inte har en Poison-type-attack. Det är rätt dumt. När en av tränarna i gymmet hade en Victreebel med Poison-type med Sludge Bomb. Så ja, jag fattar inte alls varför han inte har det, men nu har han inte det, så ja. Nivå 56, gött. Och den sista är en belastning. Som inte heller kan göra ett skit mot en Fire-type. Utan det enda den kan göra är att hjälpa en Fire-type. Don't go into me, give me everything you got. I'm going to. Belassum, nivå 56, grass type, förmåga chlorophyll, håller i ett citrusberry. Har attackerna Sunny Day, Solar Beam, Giga Drain och Symphysis. Så har ni en fire type, då är det kört för den här. Det är kört för den här gymledaren i allmänhet om ni har en fire type. För hela hennes strategi kretsar kring att använda Sunny Day. Så ja. Problemet är dock att Sunny Day ökar styrkan hos Fire-type-attacks.
Så ja. Det är high risk, high reward ungefär. Och nu har vi besegrat Erika har vi besegrat nu. Så ja. TM19 är Giga Drain. Okej. Men jag har redan Giga Drain på Leaf Bracer, så nu behöver jag inte det TM:et. Faktiskt. Yes. Nu ska vi bara ta oss ut härifrån, vilket förmodligen är lättare sagt än gjort, i och med att det är så svårt att se var man kan gå och var man inte kan gå. Upp här, och sen ner, det var här va? Yes. Är det här rätt eller fel håll? Fel. Och det här var rätt. Och så hit. Eller? Ilor. Så ja. Nu blir det rätt. Och låt mig bara kolla en snabb grej här. Om vi tar upp flygkartan. Okidok. Ja, då vet jag vad vi ska göra. Fel knapp. Och så gör vi så här för att det ska gå lite fortare. Men jag tror inte det gick så mycket fortare direkt, men kanske. Och så ska vi hämta ut vår Tyranitar igen. Shit. Hatar när jag trycker på fel knapp. Det är störigt. Tyranitar, kom tillbaka till mig. Tyranitar, come back. You can blame it all on me. Så, vad ska vi göra nu, undrar ni då? Vi ska ta oss ner till Fuchsia City heter det. Så heter det. Fuchsia City och möta Kogas barnbarn som har blivit gymledare där nu, i och med att han är med i ligan. Så, ja, det ska vi göra. Och för det så vill jag jättegärna träna upp min Psychic Type, i och med att hon använder Poison Type. Poison Type. Så. Och det är en jävla tur att vi har en cykel, för det måste vi ha. Annars går det inte. Se, ligger det fortfarande Snorlax i vägen här? Nej, det gör det inte. Okej. Du skojar. Okej, jag får komma ihåg det där till senare. Palla. Så nu är vi på Cycling Road, eller vad de nu kallar det. Cycling Road, yes. Så här behöver man en cykel. Så har ni ingen cykel så är det bara tillbaka till Golden Road City och skaffa det. Man får ju den gratis, så det är inte så jävla svårt. Rampade. Och det här är också ett perfekt ställe att träna upp er Psychic Type på. För att många tränare här har antingen Poison Types eller Fighting Types. Så det är jättebra. Till exempel den här Gullpinnen. Nu ska jag bara komma ihåg vad den där gymledaren heter. Var det Jasmine eller Janine? Det var något sånt. Jag kommer inte ihåg. Jag tror det var Jasmine. Jo, det är det. Jasmine heter hon. Så heter hon. Nej, Jasmine är ju hon i Olivine City som använder Steel Types. Ja, men då heter ju den jag tänker på Janine eller något sånt. Det var något sånt hon hette. Vad fasen var det? Jag kommer seriöst inte ihåg. Janina? Janine? Var det Janine? Japp, Janine. Hur uttalar man ens hennes namn? Jag gissar ju väldigt mycket på att det inte är Janine. Så jag gissar på att det är Janine eller Janine. Janine gissar jag på, men jag har ingen aning. Det roliga är att
Det roliga är att Janine är svagare än Erika. Det är rätt roligt. Dubi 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 dubi. Ram pam pam pam. Banana da da da. Wow, that's a cool bicycle, säger han medan han har en stor jävla motorcykel som är 100 gånger coolare. Ja visst, fasen, de kan ju ha magmar också, tydligen. Det visste jag inte faktiskt. Wow, överlevde den seriöst med en HP. Jag tittade bort för en sekund och så när jag tittar upp igen så ser jag att jag blir attackerad. Med en lavaplum. Hopp, så kan det också gå. Ännu en swagmar. Nej. Har jag redan spelat in i över en timme? Åh, jävlar. Det känns inte som att jag har spelat in så länge, men tydligen har jag gjort det. Och jag får också en känsla att i och med att det här avsnittet kommer en 2 timmars special, vilket innebär att det är 2 timmar långt, så kommer det bli pain in the ass att redigera. Jag bara vet det. På något vis kommer det vara det. Och ofta blir det så här att när jag spelar in så här jättelånga avsnitt, så på något ställe så laggar det till lite och ljudet blir efterblivet. Så att jag måste rätta till det medan jag redigerar. Och det, låt mig tala om att det är pain in the ass att rätta till det. Det är verkligen det. Helvete. Man måste zooma in på tidslinjen så in i förbannat. Och så dela upp det och så flytta på en liten grej. Väldigt lugnt och försiktigt så här. Tills man har lyckats synka det igen. Men, det smällar man får ta. Och jag tror att den där lilla laggningen, eller vad man nu ska kalla den för, det har nog redan hänt, tror jag. Så ja. Så det här ni hör nu har rättat till i efterhand. Yay. Nivå 55, det är gött. Jag är väldigt glad över att jag har en psychic type faktiskt. Det hjälper väldigt mycket mot nästa gymledare. Och med väldigt mycket så menar jag att det hade varit sjukt jävla drygt att besegra henne utan en. Bari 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 bari. Alltså, han ska hamma en motor. Och vilken jävla motor låter bari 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 bari. Det där måste vara något japanskt, för att hur fan låter en motor som bari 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 bari. Det måste vara en jävligt gammal traktormotor i så fall eller något sånt. Alltså när jag tänker på motorer, alltså motorer är ju jävligt svårt att härma i och med att det är ett sånt mekaniskt ljud, men allvarligt. Och sen beror det helt på vilken motor också. Det är också en jävla skillnad på motor och motor. En motor kanske kan låta väldigt basaktig, väldigt såhär brrrr, medan en annan motor kan låta typ. Eller något sånt. Nej, jag... Va? Bari, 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 bari. Men liksom, va? Hur? Hur? Va? Jag är så sjukt förvirrad. Jag kommer aldrig kunna släppa det här. Vilken jävla motor låter bari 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 bari. Alltså, som sagt, måste vara en förbannat gammal traktormotor eller något sånt i så fall. Swiper! Swiper är cool. Det är, om... Så här är det att, när det gäller megautvecklingar så är det så att de har sagt det att alla Pokémon som är fullt utvecklade
eller legendariska kommer få en megautveckling i en eller annan form. Och därför är det så kul att tänka liksom. Tänk att alla de här fullt utvecklade Pokémonen vi ser kommer att få en megautveckling någon gång. Det är helt otroligt. Och vissa tänker ju så här: ja, tänk på den där Pokémonen som var asjobbig att möta i en strid. Tänk när den får en megautveckling och så bara, oh nej, det kommer vara omöjligt att döda. Typ så har det varit med vissa. Och liksom, en megautveckling som jag hade hatat, fullständigt hatat att möta i en strid, det hade varit en mega Quagsire. Det hade varit det mest irriterande någonsin. Möta en mega Quagsire när man inte har en grass type, det hade varit det mest irriterande någonsin. Och tyvärr är det ju så att någon, en vacker dag kommer han få en mega utveckling och den striden kommer inträffa. Så ja, det kommer bli härligt. Alla heter Glenn i Göteborg. Förlåt, jag var bara tvungen att säga. Ha det gött, Glenn. Jag såg en för jävla dum bild på Facebook. Det var då en bild på en sjö. Och så hade man klippt in Glenn Strömberg och Glenn Hussein. Så stod där: gläns över sjö och strand. Åh, det var så dumt. Det var så dumt så att det var roligt helt enkelt. Gläns över sjö och strand. Åh, herre jävla. Alltså, varför har varenda biker och deras mammor Magmars? Nåväl. Om så här många har Magmars, varför har ingen av dem en Electabuzz? Det är säkert någon som har det. Det är bara att vänta på det. Weezing. Det är just på grund av Weezing som jag är väldigt glad över att jag har en Psychic-type. För att Weezing så är sjukt irriterande att möta om man inte har en Psychic-type eller en stark Special Attacker. Nåväl. Som tur är Alexan både och, både en psychic type och en bra special attacker. Så jag har inte så mycket att oroa mig över när det gäller Weezing. Biker Glenn. Han drog ingen ordvits, jag är så ledsen. Vem har jag som andra Pokémon? Jag missade helt att detta var en dubbelstrid. Hur kommer det sig att jag alltid missar? När det är en dubbelstrid. Nåväl. Kanske är det jag som är lite halv okoncentrerad idag. Vulpin och Croagunk. Självklart har jag en Pokémon som är svag mot Poison Types. Nåväl, det här borde funka ändå. Om vi bara gör detta på rätt sätt. Jag är väldigt förvånad över att min Alakazam var snabbare än Yamplath. Jag har ju i och för sig inte ens kollat på deras speed stats, så jag har ingen aning, men ändå rätt förvånad. Gött. Weezing. Varje gång en Pokémon-nörd hostar väldigt, väldigt högljutt, då säger man: my coughing is evolving into a Weezing. Pokémon-nördar är underbara. Man kan göra så många skämt egentligen. Är det bara jag eller håller min röst helt på ut? Ah, ja, skitsamma. Nej, jag ska klara mig igenom detta. Sådär ja, nu blir det nog bättre. Jag får en känsla av att jag väldigt snart måste skaffa en ny Xbox 360-kontroller till PC. PC! För att jag tror att min håller på att dö lite. Och med dö så menar jag inte att batterierna inte håller tillräckligt länge eller att kontrollen slutar fungera, men knapparna börjar kännas lite meh, typ. I och sig det har de gjort under ett tag nu, men ändå. Plus att min L-knapp, om jag trycker ner den så fastnar. Så
Ja, jag måste ha råkat pilla på den när jag hade något klistrigt på fingrarna. Tyvärr. Eller så tryckte jag bara till den för hårt någon gång eller något sånt. Höhö, jag sa för hårt. Obligatoriskt skämt. Nåväl. Yeah boy. Tentacruel. Har bra special defense, men inte tillräckligt bra. Haha. Aj, son. Jag tror jag bröt mitt finger. Inte riktigt, men ont gjorde det. Boom, boom, crash. Så ja. Nu har vi mött alla tränare på den här vägen. Så det är noise. Okej, det var en till. Jesus Christ. Och sen är vi framme i Fuchsia City. Vilket är väldigt harligt. Som sagt, jag tror min hals håller på att dö eller något. Men skitsamma. Vi överlever. Jag menar, kom igen. Min hals överlever i 43 minuter till. Det måste den ju göra. Så jävla klen är jag inte. Nog för att jag inte har någon kraft i min röst alls, men ändå. Jag ska kunna prata mer än 2 timmar. Jag måste bara liksom göra något. Ja. Så, nu blir det säkert mycket bättre. Charmeleon. Du. Ja, du Charmeleon. Jag kommer inte ihåg vad du heter på japanska, men jag vet vad Charizard heter på japanska. Och ditt namn var något liknande, men nu kommer jag inte ihåg vad. Charizards japanska namn är Lissadon. Men Charmeleon hade något liknande, typ Lisa någonting, men nu minns jag inte vad. Nåväl. Det roliga är att Charmanders japanska namn, det betyder bokstavligt talat salamander. Oj, vad kreativt. Ah, ja, skitsamma. Nej, jag vet inte. Så de här nere har flying types. Så här är ett bra ställe att träna upp electric type, ice type, rock type. Typ såna grejer. Och jag känner att vi behöver så mycket träning vi bara kan få inför kommande striders igen. Ja. Noctowl, en av de mest värdelösa fågel-pokémonen någonsin. Ja. Det enda bra Noctowl lär sig är liksom hypnosis i princip. Nåväl. Och hypnosis är inte särskilt bra egentligen. Nämen. Oj. Nu var 55, det är sånt vi gillar att se. Shearcold, nej tack, aldrig i hela mitt liv. Den har liksom 30 accuracy. Och det är en sån one hit KO attack. Så nej, jag håller inte på med såna one hit KO attacker. Inte ens på skämt. För jag vet att hålla på med såna kommer bara leda till min förlust ändå. Så finns ingen mening med det. Kanske om man hade plus 6 i accuracy så skulle det funka, men annars så, nej. Take this! It's no use! herrejävlar! Jag ska ju erkänna att ibland har jag funderat på att faktiskt få tag på ett exemplar av Sonic 06 bara för glitcharnas skull, alltså. Det är samma sak med Skate 3. Få tag på ett ex bara för glitcharnas skull. Nåväl. Vi får se om jag skaffar det någon dag. Mio då. Så. Alltså man tittar ut nu. Ska man inte låta bli och säga. Det drar bubben. Alltså får jag erkänna en väldigt pinsam sak. Jag har faktiskt aldrig sett Morran och Tobias. Aldrig.
Jag tror jag såg kanske ett avsnitt någon gång eller något sånt. Men sen har jag missat resten. Och nu fick jag helt plötsligt typ 1 miljon svenska haters. Eller något sånt. Jösses. Jag har fortfarande inte lyssnat på den där låten någon gjorde. Med just det där det drar som grej. Den borde jag lyssna på. Nåväl. Nu ös regnade ute. Så jag är väldigt glad över att jag sitter här inne och spelar in och inte är ute just nu. Tänk om jag hade valt att gå på långpromenad istället för att spela in detta. Då hade jag gått i ösregn just nu. Ja, det var tur att jag var lite smart idag. Tittade lite extra noga på molnen och insåg att shit, det kan börja regna när som helst liksom. Och bestämde mig för att spela in istället. Poison types, då är ju en som helt klart det bästa. Samt att jag håller i föremålet metronom, vilket gör att om jag använder samma attack desto fler gånger i rad jag använder samma attack, desto starkare blir attacken. Så det är jävligt bra. Och alla ser ut som gymledaren, men de flesta är fake. Ja. Så det gäller helt enkelt att leta upp den rätta medan man navigerar sin väg genom denna labyrint av osynliga väggar. Ja! Psychic. Jag undrar om det är någon som uttalar psalm och psychic och sånt. Som typ psalm, psychic, psykolog. Det hade varit så dumt. Och det går i princip inte heller. Psykolog liksom. Nej, det går inte. Ah shit. Osynliga väggar, jag hatar det. Är du den riktiga? Nej, det är du inte. Det är någon. Självklart är det någon som är den riktiga, men det var inte riktigt så jag menade. Och du har en Nido King. Psychic. Åh jävla. Alltså ni skulle bara sett det jag ser just nu. Helvete vad det regnar. Jävlar. Nej, jag skojar inte. Det regnar så mycket så det typ mullrar nästan när du landar på taket. Nåväl, det har slutat blåsa i alla fall. Det är ju trevligt. Jaja. Oh my god. Game Freak förmedlar ett budskap. Oh my god, vad glad jag blev nu. What's wrong with a boy dressing up as Janine? Tack så mycket Game Freak, tack så mycket. Tack för att ni lämnade det budskapet. Tack så mycket Game Freak, ni är fantastiska. Precis som Pokémon X och Y är antinazistisk propaganda. Men det ska jag ta upp i en annan video en annan dag. Nåväl. Jag tror faktiskt att de som jobbar på Game Freak, de, jag vet ju inte för jag har aldrig träffat dem av uppenbara anledningar, men jag tror faktiskt att de är riktigt, riktigt schyssta på Game Freak, tror jag faktiskt. Jag tror faktiskt att de bryr sig om folks lika värden och sånt. Jag får en känsla av det. Visst, de har ju varit lite halvtaskiga på vissa grejer, men att ha med vissa grejer i sina spel, men nej, för det mesta är det helt okej. Liksom, även om det kanske var lite stereotypt så, så blev jag ändå väldigt glad när jag spelade Pokémon Black and White. För att inte bara det att de faktiskt har med mörkhyade i sitt spel där, utan en i The Elite Four är mörkhyad, och sen i Pokémon Black 2 och White 2 så är mästaren en tjej, en svart tjej. Snacka om jämställdhet. Jag tycker faktiskt att de är bra på att blanda mellan manliga och kvinnliga mästare faktiskt. Då ser jag första generationen manlig, andra generationen manlig, tredje generationen manlig, fjärde generationen kvinnlig, femte generationen manlig och kvinnlig, sjätte generationen kvinnlig. Så ja, de har varit rätt bra tror jag ändå.
all things considered. Så. Alltså nej, jag är ingen sån som säger att du ska ha med alla hudfärger, alla kön, allting i ditt spel. För att jag känner att det tillför egentligen ingenting. Inte överhuvudtaget. Alltså trots att jag är typ PK-maffian för kroppsled, så känner jag att just när det gäller tv-spel så tillför det inget ändå. Verkligen inte. Men, jag tycker Pokémon funkar som det. Även om det är väldigt många vita människor med i det, så funkar det ändå. Jag bryr mig inte så där kanske jättemycket. Men jag blev väldigt glad när jag såg att Champion Iris hade blivit mästare. Det var kul. I alla fall, tillbaka till Pokémon Heart Gold. Vi möter nu gymledaren Janine, som är Kogas barnbarn. Och hon börjar med en Crobat på nivå 47, Poison och Flying Type. Förmåga, Inner Focus, inget föremål, har attackerna Confuse Ray, Screech, Wing Attack, Supersonic. Så den enda attacken den har är Wing Attack. Jippie. Jag är faktiskt jävligt förvånad över att jag var snabbare än den. Jag undrar hur många gånger jag har sagt det i den här Let's Playen, men att Pokémon kan förvåna ibland. I och för sig nu är jag på 10 nivåer högre, men ändå. Så ja, nu ska jag bara fortsätta att spamma Psychic i all evighet, sen har vi vunnit. Och med tack på att jag har föremålet Metronome så blir Psychic bara starkare och starkare för varje gång jag använder det. Så ja. Så hon har två stycken Area Dose på nivå 47. Bug och Poison Type. Båda har Insomnia som förmåga. Ingen av dem har ett föremål. Men deras attacker är lite annorlunda. Den ena Area Dosens attacker är Swagger, Nightshade, Poison Jab, Pin Missile. Och den andras är Psychic, Poison Jab, Screech, Pin Missile. Så, lite annorlunda. Men vi kommer inte ha chansen att se vilken som är vilken, för jag kommer döda dem i ett slag i alla fall. Area Dose är cool. Jag gillar inte spindlar i verkligheten, men Area Dose är jättehäftig. Synd bara att den inte lär sig bättre attacker. Någon dag ska jag nog prova att använda en Area Dose, även om den inte lär sig jättebra attacker kanske. För jag menar, dess design är faktiskt bra. Det är det. Nåväl. Då har vi två Pokémon kvar på segra, och den ena är den här Venomoffen. Så här har vi Venomoff på nivå 50. Bug och Poison Type, förmåga Tinted Lens. Som jag helt har glömt bort vad det gör. Den håller i föremålet Citrus Berry, har attackerna Double Team, Psychic, Sludge Bomb, Signal Beam. Så ja. Signal Beam hade ju varit ett hot och Double Team hade varit irriterande, men som tur är vi snabbare än den och kan döda den med ett slag. Alltså den här Psychics kraft måste vara uppe i så jävla höga siffror nu. Med tack på hur många gånger i rad jag använt det. Och här är hennes sista. You got a great battle teknik, tack så mycket. Weezing på nivå 44. Poison type. Förmåga Levitate, har inget föremål. Har attackerna Sludge Bomb, Toxic, Explosion, Double Hit. Så det enda du behöver se upp med här, det är Explosion. För att, ja. Visst, den dödar sig själv, men den kommer döda dig också. Och många gånger när jag har spelat, jag minns inte om det var Red, Blue, Yellow eller om det var Fire Red och Leaf Green. Så när jag har mött Koga, så han skickat ut sin Weezing sist och använt Explosion, trots att det var hans sista Pokémon. Och det är så dumt. Men, nu har vi besegrat Janine. Som var lika svår och snedstreck lätt som hennes morfar eller farfar eller vad det nu är. Nåväl. Det jag hatar är att på typ nästan vartenda språk så är farfar, morfar, alltså det är liksom ett ord istället för två. Det är typ bara vi som har det som två ord, vilket gör det väldigt jobbigt.
Får någon i typ USA eller något som säger my grandpa, då kan han mena både morfar och farfar. Och liksom man bara, ha, vilket av det är det liksom? Nåväl. Vi fick poison jab. Frågan är om jag behöver använda det eller inte. Jag tror inte det. Tror inte jag ens har någon Pokémon som kan lära sig det. Jag vet faktiskt inte om Tyranitar kan lära sig poison jab. Ja, det kan ju vara värt att kolla. Ifall. Inte för att jag kommer använda det i alla fall, men ändå. Det kan ju vara lite småroligt att veta i alla fall. Focus Punch, Dragon Claw, Wood Pulse, Giga Drain, Iron Tail, Psychic, Shockwave, Sludge Bomb, Secret Power, Poison Jab. Poison Jab! Unable. Okej. Okay. Good. Kan någon av dem lära sig Sludge Bomb? Jag tror inte det, men... Unable. Why? Skit i det. Shit. Okej, nästa steg på vår färd. Vad blir det? Jo, alltså, när det gäller nästa gymledare så är det bara tillbaka till Saffron City igen. Men i och med att vi inte har gått här nere så ska vi nog ta den vägen dit istället. För vi kommer behöva träning. Får se. Ventus har 10 053, 8 000, okej. Aqua, du är först. Och så Ventus. Så ja. I made an oopsie. Nej, det gjorde jag inte. Never mind. Låt mig se en sak, för jag minns att om man går söderut hit så håller de på med något slags vägarbete. Att rensa undan en massa stenar och skit. Ja, precis, det där. Okej, bra, då vet jag det. Och den roadblocken försvinner någon gång. Jag minns inte exakt när. Om det var när man har besegrat den sjunde gymledaren, Blaine, du vill säga. Pal Park har vi där uppe. Det finns inte så mycket här i Fuchsia City ändå. För safarizonen finns ju inte, utan det är en Pal Park nu istället. Så nej, vi går vidare med våra liv, helt enkelt. Alltså den här musiken är rätt bra nu. Varför känns det som att jag redan har mött dem här? Nej, det har jag inte, okej. Då var det väl i min dröm eller något sånt då. Jag menar, det känns sjukt mycket som att jag redan har mött dem här. Jag vet inte varför. Kan det ha varit någon gång jag spelade typ Gold, Silver eller Crystal på egen hand kanske? Kan vara det. Satu. Yes. Satu är lite småhäftig faktiskt. Synd att den är lite halvtaskig bara. Ja. Man kan inte få allt här i livet. Alakazam. Det enda jag är orolig med. Det enda som oroar mig varenda gång jag skickar ut Tyranitar mot en Alakazam, det är att Alakazamen kanske har Focus Blast. Och träffar en Alakazam mig med Focus Blast och jag är död. I och för sig, nu är den ju på 14 nivåer lägre, så det borde ju inte vara några problem. Men ändå. Reflekt, det spelar ingen roll, du är död ändå. Du är död för mig! Ja. Får se, hur många gymledare har vi mött? Vi har mött Misty, Lieutenant Surge, Erica och Janine. Vi har med 4 gymledare ändå, idag ändå. Trots att vi behövde gå lite och möta en massa random tränare också. Så det är inte så dåligt, egentligen. Men ack, vi har 25 minuter kvar på avsnittet liksom. Så, Sabrina får vänta till nästa avsnitt helt enkelt. För så snabbt kommer vi inte hinna ta oss till Saffron det här hållet. Det är helt omöjligt. Så nej. Voltorb.
Nej, det kändes faktiskt riktigt bra att göra en 2 timmars special. För det känns som att vi faktiskt kom någon vart. Problemet med att göra Let's Plays av Pokémon-spel, som jag har märkt, det är att om man gör avsnitt som bara är typ 20 minuter eller en halvtimme, så känns det som att man inte kommer någonstans överhuvudtaget i avsnitten. Medan gör man en sån här 2 timmars special, då känner man att wow, jag kom någon vart. det är det enda jobbiga med att göra Let's Plays av Pokémon-spel, är att man vet liksom inte hur långa man ska göra dem, för att som sagt, om man 20 minuter och en halvtimme, så känns det som att man inte kommer någon vart. Medan gör man längre videor, så kan inte folk palla titta på dem. Så det är... Nej, det är förvirrande. Man vet inte riktigt hur man ska göra för att det ska bli så bra som möjligt. För liksom, egentligen, har man otur, så kan en tränarstrid vara i typ 10 minuter. Om man har otur, du vill säga. Men ändå. Till exempel vissa gymledarstrider eller något sånt kan ju dröja all evighet. Om man har otur och lite sånt. Och därför, om en strid hade varit i 10 minuter. Ja, då har man bara 10 eller 20 minuter kvar på avsnittet. Och vad fan ska man göra med de minuterna? Nej. Du har seriöst en Sunkern när du hade kunnat ha en Sunflora för länge sedan. Ja, ja. Som sagt, stolen jag sitter på är ju inte den mest bekväma stolen, om man säger så. Det är en trästol och jag har ingen dyna till det. Vilket gör att sitter man här väldigt, väldigt länge, då får man träsmak i enda lykten. Nåväl. Så därför måste jag sträcka på mig lite då och då. Hon är läraren och hon var sämre än sina elever. Det är ju helt fantastiskt. Nej, nej, nej. Aldrig. Lyssna inte på lärare. Nej, jag skojar bara. Glöm det jag sa. Lyssna på era lärare, snälla. Så ni inte växer upp och blir lika dumma som mig. Tro mig, ni vill inte bli lika dumma som mig. För blir ni lika dumma som mig, så är det kört. Lyssna på läraren, gör era skoluppgifter, gör era hemläxor trots att de verkar helt onödiga. Bara gör det. Ifrågasätt inte varför, utan bara gör det. För er egna skull, gör det. Visst, sen samtidigt kan man ju tycka att vissa ämnen är lite löjliga, men ändå. Gör det ändå. För er egna skull. Gör det inte för lärarens skull, gör det inte för era föräldrars skull, utan gör det för er egna skull. Det var det jag misslyckades med att inse när jag gick i skolan. För jag tänkte ju hela tiden att enda anledningen till att jag gör det här, det är för föräldrarnas och lärarnas skull, inte för min egna. Men det var ju precis tvärtom, att det var ju för min egna skull jag skulle göra det, men det kändes som att jag gjorde det för lärarnas skull liksom. Och jag borde ju inte ha känt så egentligen. Det kanske hade gått lite bättre om jag hade känt att jag gjorde det för min egna skull. Hade ju också hjälpt om jag inte hade mått sjukt dåligt i 3:an i gymnasiet. Ja, det hade ju hjälpt ganska mycket också. Jo. Nej, jag mådde ju så dåligt under 3:an i gymnasiet så att när jag skulle göra en skoluppgift så mådde jag fysiskt dåligt och höll på att kräkas ungefär. Det gick bara inte. Nej, det var kört. Det var kört innan jag ens började ungefär. Precis som den här YouTube-kanalen ungefär. Alltså, ibland tänker jag på det. Varför envisas jag med att fortfarande ladda upp video? Jag kommer aldrig komma någon vart. Men det är någonting som driver mig vidare. Och jag tror att det är att... Även om jag utåt kanske är så här, jag kommer aldrig komma någonstans och jag är för dålig och utrustningen är för dålig och allting är för dåligt och så vidare. Så tror jag att någonstans på långt
på insidan någonstans så brinner fortfarande det där hoppet om att jag en dag kan gå på stan och någon ropar: kolla, det är glad och sur. Inte för att det kommer hända, men man kan ju alltid drömma, eller hur? Och jag menar, jag har ju kommit en bit på vägen i alla fall. Långt ifrån långt, men en bit. Jag har 114 prenumeranter, eller det har jag i alla fall när jag spelar in detta. För det ändrar, det går ju upp och ner som en jojo hela tiden. Till exempel, jag kan kolla hur många prenumeranter jag har. Nästa dag så har jag förlorat några, sen nästa dag har det byggts upp igen. Och, ja. Som sagt, upp och ner som en jojo går det. Jag har inte katt med mig. Men däremot har jag Super Repels. Yes. Men nej, som sagt, någonstans på insidan så brinner fortfarande det här hoppet om att jag en dag kan bli igenkänd på stan eller något sånt. Alltså, det hade varit jättekul. Och självklart förväntar jag mig aldrig att någon ska komma fram och bara: kan jag få din autograf? Du är min hjälte. Nej, jag är ingen hjälte. Långt från. Men så inget sånt, utan det enda jag önskar är typ gå på stan och någon känner igen mig. Det är liksom, det hade varit dagens höjdpunkt, verkligen. Men som sagt, det kommer dröja en jävla lång tid innan det händer. Jag måste bli bättre helt enkelt, och jag försöker ju bli bättre hela tiden. Jag har till exempel skaffat en Elgato nu. Det gör ju inte mig personligen bättre, men däremot kan jag göra videos med lite mer kvalitet och kanske lite nyare spel. Just nu har jag bara ett Wii U som den funkar till, men ändå. Någon gång i framtiden kanske jag skaffar ett PS4. Jag hoppas jag gör det i alla fall. För det finns säkert spel till PS4 jag vill ha också. Infamous Second Son till exempel hade varit väldigt roligt, men det är ju till PS4 bara, så ja. Då måste man ju skaffa ett PS4 först, vilket jag inte har. Ja. Vi får se. Någon gång ska det väl lösa sig som allt annat. Ditto. Alltså det enda jag kan tänka på nu är: om en Pokémon-nörd har en flickvän och flickvännen säger jag älskar dig, så svarar Pokémon-nörden ditto. Yes. And now, how could I lose? För att du hade en jävla ditto till exempel. Nej. Aldrig. Är det någonting här? Nope. Nej, jag har inte glömt något. Inte vad jag vet i alla fall. Teacher Colette. Clefairy, du är lika dålig som din kollega. Eller nej förresten, din kollega var värre, för hon hade en jävla Sunkern och en Apom. Du har ju åtminstone en Clefairy. Som ändå dog i ett slag. Dubbelstrid. Aqua är inte riktigt lämplig för en dubbelstrid egentligen, så jag tror jag gör så här. Kan jag inte säga. Quagsire. Jävla tur att jag bytte till Leaf Bracer. Annars hade den här striden dröjt 100 år. Giga Drain, du använder bara Fly på någonting. Och än en gång så suger vi ut hälsan ifrån hans... Hans Pillefjong. Alltså, jag älskar, alltså, när man inte vill säga något grovt så ska man försöka hitta ett annat ord på det.
Och ibland kan det bli så jävla märkliga saker som inte är sant. Pidefjong, klockspel. Alltså ser ni? Vi suger hans snabel. Åh, oh, jag är alldeles så trött för det. Ah ja. Så länge Leaf Bracer tänker på att inte svälja så är det lugnt. Åh oh, nej, nu blir jag omogen också. Fan. Spinda. Lilla fröken Spinda. Hon använde blott en binda i månaden. Det där var inte ens kul. Det här är ett sånt tillfälle då. Det var inte ens roligt, men ändå flabbade jag, vet inte varför. Det är för att det var så jävla dumt helt enkelt. Det var inte ens roligt, utan det var dumt. Och det är enda anledningen till att jag skrattar. Och jag borde verkligen skämmas. Åh. Fan, jag borde verkligen göra en låt som går så. Jag kan inte sjunga överhuvudtaget, men fuck it, jag kan göra det ändå. Fuck it, jag kan göra det ändå. LO då alltså. Okej, okay, men i alla fall. Lilla fröken Spinda, hon använde blott en binda i månaden. Yes, okej, okay, fan. Oh my god. Alltså om ni vill remixa det där så varsågoda, jag bryr mig inte. Och förresten, det kan ni göra med allt jag säger. Känner ni för att remixa någonting jag säger av ingen anledning alls, så gör det. Jag bryr mig inte. Ni får göra parodier på mig, ni får... får se, göra parodier, typ, göra compilations, göra remixes, alltså vad som helst, jag bryr mig inte. Även om det så skulle vara nedlåtande mot mig så jag bryr mig inte så mycket ändå. Så länge det inte går överstyr så är det lugnt. Så länge det inte är liksom personangrepp på det sättet så... Så länge det inte är personangrepp på det där väldigt, väldigt dåliga sättet så är jag lugn med det. Ni får skämta och driva om mig och med mig och sånt, men... Så länge det inte blir liksom angrepp. Och nej, ni kan vara lugna, jag är ingen sån som blir... kränkt så fort någonting händer. Nej. Sån är inte jag. Vilket kanske låter väldigt konstigt med tanke på att jag nästan precis har sagt att jag är PK-maffian förkroppsligad, men jag kan faktiskt hålla med vissa om att folk är alldeles för lätt kränkta nu för tiden. Jag menar, det är en sak att vilja ha jämställdhet och få bort rasism och sånt. Det är en sak. Men vissa är ju så förbannat överdrivet kränkta hela jävla tiden. Som sagt, jag vill få bort rasism och sexism och sånt. Men vissa blir ju verkligen kränkta för ingenting alls överhuvudtaget. Till exempel skoja om en tjejs mens. Och... väldigt många blir kränkta. Alltså, vad fan. Liksom, jag förstår ju om de hade blivit kränkta om man hade sagt mens, åh vad äcklig du är, jävla bitlora. Alltså, då hade jag förstått det. Men liksom, om man drar ett blodigt skämt om det, då fattar jag inte. Det är ungefär som jag. Visst, jag är bisexuell, men jag klarar ändå av att lyssna på skämt som handlar om homosexuella. Så länge de inte är överdrivna. För att det man också måste komma ihåg, det är att det är en jävla skillnad på att dra ett skämt och att faktiskt kränka någon. Det är en jävla skillnad. Så man kan inte bara säga det här är bara ett skämt, var inte sån. För att skämt kan tas på så många olika sätt beroende på vem det är man drar skämtet för. Till exempel, vad du tycker är ett skämt kanske inte jag håller med om att det är ett skämt. Och vad jag tycker är ett skämt kanske inte du håller med om att det är ett skämt.
Så det är väldigt, det är en fin balansgång det där, mellan vad som är skämt och vad som är att kränka någon. Det är en väldigt fin balansgång. Till exempel, ja, jag har nog inget bra exempel just nu faktiskt. Kommer inte riktigt på någon, men det är ju för att jag är så jävla trött kanske. Oh shit, fel. Thunderbolts. Bounce. Gotta bounce. Så, ja. Nej. Men däremot, en sak jag tänkt på är att väldigt många så kallade skämt jag ser nu för tiden, de är inte skämt, utan de är bara rasism. Alltså på riktigt då. Det är inte ens som jag överdriver på grund av att jag är PK-maffia, utan det är bokstavligt talat ren och skär rasism. Ja. Och sen måste man komma ihåg att en jävla skillnad på stereotyper och annat också. Till exempel, en stereotyp är att vi alla svenskar går runt i foppatofflor och har ölkaggar. Det är liksom en stereotyp här. Medan en brittisk stereotyp är att de dricker te och liksom en låt mig tänka, ja, en japansk stereotyp är att de gillar tentakelporr, och en amerikansk stereotyp är att de är dumma religiösa fanatiker och lite sånt. En kanadensisk stereotyp är att de säger förlåt alltid. En australiensk stereotyp är att de jagar kängurur med bumeranger. Det där är stereotyper. Och jag vet inte. Jag vet inte vad ni tycker, men jag känner att det är en viss skillnad på att påpeka någon stereotyp och att säga något kränkande och rasistiskt. Det beror helt på hur man säger det också. Liksom så säger man liksom typ, jag har tittat mycket på tentakelporr på senaste tiden. Då kanske det är lite mer okej. Men hade jag sagt, åh, vad äcklig du är, jävla tentakelpås älskare, helvete, åk tillbaka dit du kom ifrån. Då är det inte längre okej. Så som sagt, om ni ska säga något, vad som helst, vad det än handlar om, så tänk på, inte bara vad ni säger, utan hur ni säger det också. För jag känner att, att tänka på hur man säger något, det är nästan på viktigare än att tänka på vad man säger. Nästan på i alla fall. Jag kan ju själv motvilligt erkänna att jag inte är den bästa på att tänka på hur jag säger saker. Det är jag inte, tyvärr. Men det är något man får öva på helt enkelt. Och tänk på tonläge och vilket kroppsspråk ni använder och allting. För kanske någon gång kanske ni vill säga något väldigt snällt till någon. Ni menar det som en komplimang och ni vill vara trevliga. Men så gör ni något, antingen en gest eller ändrar ett tonläge på ett sätt som gör att den andra personen uppfattar det inte som en komplimang utan som något kränkande istället. Till exempel, det bästa exemplet som finns i nutiden, det är det här. Det är en jävla skillnad på att ni har ju hört mycket om det här på senare tid med männens syn på kvinnor. Och där finns det ett jättebra exempel på det här med att tänka på hur man säger det och vad man säger och hur man säger det. Jag ska bara dricka lite först. Och en liten hostning på det också. Så ja. Där har vi ett bra exempel. Tänk på det här. Säg aldrig till en tjej,
Får se, jag måste verkligen tänka nu. Så att det verkligen blir rätt och att det blir bra också. Så att det verkligen går in hos alla också. Det är en jävla skillnad att säga, tjena schyssta lökar, vill du ligga? Till en tjej. Ni kanske tänker, ja, det är en komplimang. Jag ger en komplimang till henne. Jag talar om att hennes bröst är väldigt fina. Men det där är ingen komplimang. Nej, fy på dig. Nej, det är ingen komplimang, folk. Nej. Nej, nej, nej. Det är sexuella trakasserier kallas det för. Och, nej. Det är inte rätt saker att säga. Ni tänker att ni är en komplimang, men det är precis tvärtom. Och jag vet, det kan vara lite svårt för oss män att förstå varför det är det, men det är så bara... Bara rulla med det, alltså. Det är så bra. Däremot, om ni säger så här till en tjej, då är det mycket bättre. Till exempel, om jag bara tar något påhittat tjejnamn nu som inte har någon koppling till mig överhuvudtaget, så jag inte råkar såra någon känner eller något. Nej, men liksom, om vi säger att jag är på, ja, jag kanske är ute på en bar, festar på en fredagkväll eller något sånt, så kanske jag ser en tjej då. Hade jag då gått fram och sagt till henne, snygga pattar, snygg röv? Nej, det är ett stort kryss över det. Aldrig stopp och belägg i lagens namn. Alltså, aldrig, nej, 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 nej. Fel, fel, fel. Men däremot, går jag fram till henne och säger, ursäkta mig, jag ville bara påpeka att du har en väldigt vacker klänning på dig idag. Liksom det är mycket bättre. Så, där har ni det. Mycket bättre. Prata inte om tjejens kroppsdelar för i helvete. Det är helt fel sätt att gå. Det är helt fel väg att gå. Om ni tror att ni kan få ett ligg för att ni ger komplimanger till en tjej bara på grund av hennes kroppsdelar, då är ni helt fel ute. Om ni tvunget nu ska ha ett ligg, så prata inte ens om utseende. Alltså på riktigt, gör inte det. Prata inte om sex och prata inte om utseende. Nej. Försök istället att prata normalt med henne. Och om hon pratar normalt med henne, kanske försöka på något vis hitta något gemensamt intresse och så prata och vara trevlig, artig och så. Var dock inte en sån där så kallad nice guy. För det är det värsta man kan vara. Det är en kille som typ ger, alltså, bra komplimanger då. Typ det här med klänningen då. Ger så bra komplimanger och är jätteartig och jättetrevlig. Och sen om tjejen inte vill ligga med denna nice guy som det kallas då, då säger han helt plötsligt, jävla hora, du är så ful och äcklig. Så var inte en nice guy. Alltså jag menar, det här blir sjukt förvirrande för att, jo, alltså var trevlig och artig, men var inte en så kallad nice guy. Utan vad säger hon då, om ni har varit så där trevliga och artiga som jag har pratat om och hittat gemensamma intresse och pratat mycket och så, så om hon säger typ något stil med, jag har redan pojkvän, eller jag är inte intresserad, eller nej, jag vill inte ligga, eller något sånt, så säg bara, okej, okay, det är ditt beslut och jag accepterar det. Annars är ni bara fuckboys, era jävlar. Åh, oh, jag hatar fuckboys och nice guys. Det är det värsta som finns. Skulle dock inte förvåna mig om jag har betett mig som en sån en gång i tiden. Och i så fall ångrar jag det och ber om ursäkt till tjejen jag har gjort emot. Nåväl. Det var den här 2 timmars specialen. Och det var så sjukt kul att spela in igen. Och jag känner mig taggad. Jag känner mig på G. Jag känner mig raw. Så ja. Jag hade faktiskt jättekul idag och det känns bra också att prata om något annat än bara spelet också. Jag lyckades komma in på lite andra ämnen och sånt. Och ofta har jag väldigt svårt för att göra det. Ofta pratar jag bara om spelet.
Visst ska man prata lite om spelet, men det ska vara en balans. Det ska vara en balans mellan att prata om spelet och prata om något helt annat. För pratar man bara om spelet, då blir det bara segt att lyssna på. Pratar man bara om annat, så känns det som, känner tittaren att jag får ingen info om det här överhuvudtaget. Jag lär mig inget nytt, utan han bara pladdrar på det. Så det ska vara en balansgång. Men, det här är Glad och Sur som säger tack för att ni har tittat på detta 2 timmars special av Pokémon Heart Gold. Vi ses nästa gång. Hej då! Bye!